Välkomna till Cellmac. Idag ska jag presentera två stycken vedpannor, 25 kW och 45 kW. Vedpannorna finns i 25, 45, 55, 65, 75, hela vägen upp till 110 kW effekt. Här har vi beställt upp två stycken för att ni ska se dem. 25 kW är en av de som vi säljer mest av idag och framförallt 110 kW, den stora rackan. Till växthus och så vidare då. 25 kW har ett rökrörsanslutning på 150 mm och 45 har en på 180 mm. Luckorna som vi ser här, understa luckan, då har vi ett lock här där du även kan sätta in en pelletsbrännare på den. Översta locket kan du öppna och lägga in vedinlägg. Ska jag öppna här så vi får se. Under till så har vi en asklåda och givetvis följer det alltid med en dragspjäll som är här, överhettningsventil. Här är en lucka som man kommer åt eldstaden. Vedinlägg, det gör man härifrån. Här är en plåt. När det brinner i den, så att du, när du öppnar den så att inte elden slår ut här, så är det en så kallad styrplåt här som man viker ner och så lägger man i vedinlägg. I denna så får du in 50-55 cm vedklabbar. I den lilla får du in 40-45 längd på veden. Bredden på den större, den är 68 i bredd. Höjden är 135. Den lite mindre. 25an, den är 60 cm i bredd och vi har en höjd på 1,25. Här har vi ett extra spjäll också på luckan. Oops. Som man kan justera, stänga helt och hållet eller öppna. Och även på denna har vi en lucka som kan monteras bort om man önskar ha en pelletsbrännare. Här ser vi vedpannan bakifrån med anslutningar. Dragspjället som jag visade förut monteras här på sidan. Kedjan kommer ner och justerar inluften. Här ser vi ingående vattenrör och på ovansidan har vi utgående. Här har vi en kylslinga och så har vi, vad heter det, ett spjäll här med till rökröranslutningen som kommer härifrån. Den är på 180 mm. Sotningslucka under till. Uppe till här har vi en liten skruv. Här kan man sätta in en rökgasgivare för start och stopp och pump. Den kan man monterar väck den och sätter ner givaren där.